Frikyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om när Gideon kallas av Gud hittar du i Domarebokens 6:e kapitel. Detta är vad som hände. Israeliterna gjorde återigen det som var ont i Herrens ögon och han lät dem komma under Midjans välde i 7 år. Midjaniterna förtryckte dem så att israeliterna tog sin tillflykt till grottor och hålor i bergen. Midjaniternas plundringar gjorde Israel fattigt och de ropade till Herren. Då sände Gud en profet till dem som sa: "Så säger Herren, Israels Gud. Jag förde er ut från Egyptens slaveri och räddade er från egyptierna och från alla som behandlar er illa. Jag fördrev era fiender och gav er det här landet. Jag talade om för er att jag är Herren er Gud och att ni inte fick tillbe de gudar som dyrkas av amoréerna i vars land ni bor. Men ni lyssnade inte till mig." En dag kom Herrens ängel och satte sig under terebinten vid Ofra på den mark som tillhörde avesriten Joash. Där höll Joash son Gideon på att tröska vete i vinpressen som gav honom skydd för midjaniterna. Herrens ängel visade sig då för Gideon och sa: "Du tappre stridsman, Herren är med dig." "Herre, om Herren verkligen är med oss, varför har då allt det här hänt?" svarade Gideon. "Och hur är det då med alla under som våra förfäder har talat med oss om, som när Gud förde dem ut ur Egypten? Nej, nu har Herren alldeles lämnat oss och han låter midjaniterna göra slut på oss." Då vände sig Herren till honom och sa: "Jag ska göra dig stark. Gå och rädda Israel undan midjaniternas våld. Det är jag som sänder dig." "Men Herre, hur ska jag kunna rädda Israel?" svarade Gideon. "Min släkt är den oansenligaste i hela Manasses stam och jag själv är den i familjen man sist skulle tänka på för ett sånt här uppdrag." "Men jag ska vara med dig," svarade Herren. "Du kommer att besegra midjaniterna som om de vore en enda man." Gideon byggde nu upp ett altare där och kallade det "Herren är frid". På natten sa Herren till Gideon att ta den andra i ordningen av faderns tjurar, den som var 7 år gammal, och föra fram den till faderns balsaltare, riva ner altaret och hugga sönder asherpålen som stod bredvid. Morgonen därpå sa Joash till folket som var upprörda för att hans son Gideon rivit ner avguden Bals altare: "Vill ni försvara Bals sak? Behöver han verkligen er hjälp? Den som försvarar hans sak ska dödas innan morgonen kommer. Om Baal är en verklig gud, låt honom då försvara sig själv mot den som rivit ner hans altare." Från den dagen kallades Gideon för Jerubal, som betyder "må skamligheten försvara sig själv". Och det sades: "Låt Baal försvara sig mot den som river hans altare." Strax därefter förenade sig midjaniterna, amalekiterna och folk österifrån. De gick över floden Jordan och slog läger i Jisraels dal. Och då kom Herrens ande över Gideon och han blåste i shofar. I dagens bibelavsnitt kallar Gud Gideon ett mycket svårt läge. Än en gång hade folket vänt sig bort från Gud och som konsekvens av sitt avfall till avgudar upplevde de nu svåra förföljelser från midjaniterna. Det var så svåra att folket till och med flydde till grottor och hålor i bergen. Det som jag tycker är så uppmuntrande med dagens bibelavsnitt är att det blir så tydligt att inga omständigheter är omöjliga för Gud. Det blir inte alltid som vi själva tänker, men Gud vet vad han gör. Jag tycker det är så intressant att Gud utväljer just Gideon. Vi gör ofta misstaget att se de människor som uträttar saker för Gud som hjältar, och det skapar ett stort avstånd mellan dem och oss vanliga människor.
Detta sätt att tänka gör oss passiva. För jag är ju inte någon Gideon, vad kan jag göra? I dagens text är det helt uppenbart att Gud har ett annat sätt att se på oss. Vi vill gärna se vilka kvalifikationer som tilltänkta personer har för sina uppdrag. Men Gideon säger om sig själv att han är den sista att välja från en oansenlig släkt. Dessutom var det hans fars avgudaltare som han skulle riva ner. Så han kom ju inte direkt från någon gudfruktig familj, snarare tvärtom. Det är också tydligt av texten att Gideon inte har koll på läget. Att han inte förstår den större bilden som det framgår när han säger, citat, "Varför har då allt det här hänt?" Slutcitat. Han har heller ingen egen erfarenhet av Guds ingripande, utan han refererar bara till historien, citat. "Hur är det då med alla under som våra förfäder har talat med oss om?" Slutcitat. Gideon kommer alltså från en tvivelaktig bakgrund, har inga egna gudserfarenheter och har inte koll på läget. Knappast ett CV som skulle göra Gideon till ledare någonstans. Inte undra på att uppdraget krockar med Gideons självbild. Men Gud älskar att utvälja det som vi människor förkastar som svagt och odugligt. Det blir ett så tydligt exempel på att det inte handlar om mänsklig förmåga, utan allt handlar om Gud. Kan Gud använda Gideon, kan han använda dig och mig också. Gud ser alltså inte på vårt CV, vad vi har gjort i människors ögon. Han ser ditt hjärta. Han vet dina inre egenskaper och han kallar på dig. Oavsett vart du är eller har gjort, oavsett om omständigheterna är omöjliga. De första orden som ängeln från Gud yttrar är "Du tappre stridsman." Det var det som Gud såg i Gideons hjärta. I dialogen framgår det att det visste inte ens Gideon om sig själv. Tvärtom så ser han på sig själv genom sitt CV och ger därför en massa skäl till att Gud bör välja någon annan. Gideon dög inte ens i sina egna ögon. Gideon var en bristfällig människa precis som du och jag. Men när Gud fick tag i Gideon var han modig nog att ge sitt gensvar till Gud. Gud fick rätt. Gideon var tapper. Med stor risk för sitt liv genomför han sitt uppdrag att riva ner sin fars barsaltare och bränna upp Asherapålen. Och när folket vill döda Gideon för hans tilltag, då blir han räddad av sin egen far, Joash, som var den som hade mest anledning att vara arg, eftersom det var han som ägde både altare och påle. Genom ännu ett mirakel från Gud räddade Gideons liv av Joash. Ingen överraskning för Gud som naturligtvis också kunde läsa Joash hjärta. Där fanns det något som tog eld i hjärtat när Gideon tog ställning för Gud. Joash räddar Gideon med orden, citat. "Vill ni försvara Baals sak, behöver han verkligen er hjälp. Den som försvarar hans sak ska dödas innan morgonen kommer. Om Baal är en verklig gud, låt honom försvara sig själv mot den som rivit ner hans altare." Slutcitat. Joash hade uppenbarligen bytt sida. Gud kallar nu dig och mig att stå upp för honom i det sammanhang som vi rör oss i. Du behöver inte vara en hjälte. Du behöver inte vara någon speciell i människors ögon eller ens dina egna ögon. Du behöver bara stå till Guds förfogande och ge ett gensvar på den där stilla rösten som Gud kallar på dig i ditt inre. Du kanske tycker att det finns tusen skäl för Gud att använda någon annan, men så tänker inte Gud. Han vill ha dig och ditt hjärta. Det är inte du som ger segern, det är Gud. När vi står till hans förfogande är inget omöjligt för honom. Jag väljer att göra vad jag kan för att följa Gud trots omständigheterna.
Det handlar inte om mig eller mina omständigheter. Allt handlar om Gud, som är vårt hopp. Gideon är en person som alltid har fascinerat mig. Både hans kallelse och hans uppdrag kan verkligen inspirera dig och mig idag. Gud kallar oftast inte de redan stora och starka, utan arbetar med fördel genom svaga kärl. Detta för att det ska vara tydligt att kraften kommer från Gud och inte från oss själva. Men inte nog med att Gud inte kallar dem starka. Han arbetar dessutom på väldigt märkliga sätt, där han alltid värdesätter hängivenhet över mänskliga metoder och mänsklig makt. I dagens bibelberättelse är det speciellt en del som sticker ut för mig personligen. Det är Gideons dialog med Gud när han kallas till sitt uppdrag. Gud går ut med en stark öppning och säger till Gideon: "Du tappre stridsman, Herren är med dig." Men istället för att bli glad och tacka för dessa uppmuntrande ord börjar Gideon argumentera emot Gud och säger: "Herre, om du verkligen är med oss, varför har allt detta då hänt? Och hur är det med alla under som våra förfäder har talat med oss om, som när du förde ut dem ur Egypten? Nej, nu har du alldeles lämnat oss och låter midjaniterna göra slut på oss." Då vänder sig Herren Gud till Gideon och säger: "Jag ska göra dig stark. Gå och rädda Israel undan midjaniternas våld. Det är jag som sänder dig." Observera att Gud inte ger sig in i något försvarstal för sitt agerande, utan enbart bekräftar sin kallelse till Gideon, som genast börjar förklara att han nog är fel man för uppdraget. Återigen förklarar Gud inte varför Gideon är utvald, trots att han kommer från en så oansenlig bakgrund, utan bekräftar bara hans kallelse med ett löfte om seger. Hela denna märkliga konversation slutar med att Gud säger om Gideons alla invändningar: "Men jag ska vara med dig." Gideon bygger upp ett altare och kallar det: "Herren är frid." Kanske detta är ett ord till dig som lyssnar idag. Kanske vet du att Gud har kallat dig, men du känner dig alltför svag för uppdraget. Lyssna då till Guds ord just nu: "Jag ska göra dig stark, det är jag som sänder dig." Låt detta tilltal få bli en personlig uppmuntran från Gud till dig. För om du sträcker dig ut i tro och låter denna uppmuntran sjunka in, kan även du få bygga upp ett altare över ditt liv och säga tillsammans med Gideon att Herren är frid. Bed gärna efter mig. Käre Gud, tack för att du väljer ut den som denna världen anser vara svag till tjänst för dig. Förlåt mig för att jag inte alltid förstått det stora i ditt tvärtomrike, som kraftsätts från himmelen och inte från jorden. Hjälp mig nu att säga ja, när helst jag hör Jesus kalla på mig. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Vill du